Vi står här nu på Gustav Adolfs torg här i Stockholm. Dagen innan riksdagen kommer rösta om det väldigt kontroversiella och hårt kritiserade DCA-avtalet som innebär att USA kommer få väldigt stor tillgång till svenskt territorium. Klockan är lite innan två, men redan nu som ni kan se så har det samlats en ganska ansenlig stor folkmängd. Jag tror att det kommer att flytta på allt eftersom den här timman pågår. Vi behöver gemensam handling på två. En av de som precis har talat nu är Bernt Sandberg från Kommunistiska partiet. Bernt, varför är det viktigt att manifestera mot DCA-avtalet här idag? Ja? Därför att DCA-avtalet som inte har någonting att göra med NATO, det är ett bilateralt avtal mellan USA och Sverige. Och där man alltså ger upp all självständighet på det här området, det militära området. En av oss, de som är på plats här för att markera mot dessa avtalet, är Ulf. Vill du berätta lite kort varför det är viktigt att komma hit idag och visa motstånd mot avtalet? Ja, det här är ju en process som har pågått allt sedan världsavtalet som inte är demokratiskt förankrad. Det är inte heller nej till NATO när det röstades igenom. Och det har inte gått ut till folket för det här handlar om det här DCA-avtalet. I princip kommer vi förlora vår suveränitet som nation. Och där är bara skyldigheter för Sverige. Man ska stå för USAs kostnader. Och samtidigt är det ingenting om att USA ska hjälpa Sverige i händelse av ett krig. Ytterligare en tapper person som har letat sig hit till Gustav Adolfs torg är Ulf Sandmark från Schillerinstitutets svenska avdelning. Ulf, varför är det viktigt att manifestera här idag? Ja, vi har aldrig varit så nära kärnvapenkrig som nu. Så att, och nu kommer vi med det här DCA-avtalet ytterligare provocera till ökad spänning och också framförallt ökad spänning vad gäller kärnvapen. Däremot kan det mycket väl innebära att om USA vill starta ett krig mot Ryssland så kan man använda Sverige som ett uppmarschområde. I Finlands världsavtal har man 57 hemliga punkter. Och hur många har vi i det svenska och hur många hemliga punkter finns det inte i det här avtalet? Den här frågan har inte förts ut till folket på ett demokratiskt sätt. Det är ingen riktig process, utan det är mer liknande en statskupp faktiskt. Vad tror du att riksdagen kommer rösta? Tror kommer rösta imorgon? Ja, det är stor risk att det är att de låter gå igenom, men vi kommer fortsätta motståndet. Den senaste dagarna har faktiskt kommit en ordentlig opposition. Hur stor tror du risken är att USA kommer smuggla in kärnvapen här utan att man informerar svenska regeringen om det? Det går ju inte att säga någonting om det. Det kanske inte är aktuellt just nu, men det här avtalet gäller ju i 10 år. Ja. Och vad som kommer att hända senare med andra presidenter och så, det vet vi ingenting. Men risken finns där. Och USA uppger aldrig när de kommer med fordon och båtar och så, om de har någon kärnvapen i. Så är det ju även när de kommer på flottbesök. Ja. Så att ja, det är en stor fara. Men under tiden så hälsar vi, det blir lite mer musik och så att vi hälsar Ellen Flowerhill välkommen upp på scen som ska framföra en nyskriven. Ja, vi argumenterar ju alltid för fred och att man inte ska till exempel skicka vapen till Ukraina som bara förlänger kriget. Och likadant här när det gäller detta avtalet att det ska avslutas så fort som möjligt. Ja. Det är vad vi kan göra, att argumentera för detta. Och det är en väldigt bra början. Stort tack för att du var här idag, Bernt.